Välkomna och välkommen till Kökets middag. Idag tänkte jag presentera en helgtaco som utmanar traditionen. Vi ska göra en liten asiatisk take på den. Lite lättare, lite krispigare, lite fräschare och kanske till och med lite godare. Det kommer alltså bli asiatiska vibbar. Vi kommer att göra en hoisinkyckling i sallad med massa salladsgrönsaker och en underbar kräm på kikärtor med lite asiatiska toner. Men vi börjar med kycklingen. Okej, då ska vi steka. Jag har ju valt kycklinglårfilé av många anledningar. Dels för att det är lite fetare, det blir lite saftigare tycker jag. Det är lite stryktåligare och framförallt till den här rätten som är väldigt mager. Mycket grönsaker, ganska lätta grejer. Jag steker det väldigt kort på andra sidan just för att det inte ska bli för mycket torr yta eftersom de är ganska tunna de här. Jag har rullat ut dem också. Nu ska vi pensla dem med hoisinsås. Ganska lite söt, kryddig sådär sås. Väldigt gott ihop med kycklingen. Och sen ska det få baka klart i ugnen. Men inte allt för hög värme. Typ 175 grader så att inte glazen helt enkelt bränner. Så, kycklingen är i ugnen. Under tiden så ska vi göra en makalöst härlig kräm på kikärtor som länkar ihop hela den här rätten. Ger krämighet, ger lite djup men också framförallt då knyter ihop alla de här goda smakerna från det asiatiska köket. Vi kommer ha kikärtor, vi kommer ha lite lime, vi kommer ha lite ingefära, vitlök, chili. Och sen kommer vi ha en lite ny upptäckt för mig, kamelinaolja. Fantastiskt, fruktig, härlig, aromatisk, innehåller omega 3, lite som en blandning av rapsolja och olivolja faktiskt. Ganska fruktig i karaktären och kommer ge den där sista lilla kryddan till den här. Har man inte det så går det alldeles utmärkt med kallpressad rapsolja. Det ser faktiskt ut lite grann som jordnötskräm. Inte så långt ifrån satay, fast ganska långt ifrån smakmässigt kanske. Men otroligt aromatiskt, lite hett, faktiskt lite nötigt och det är ju tack vare kamelinoljan. Men också otroligt intensivt och det behövs i den här för att det ska kunna sprida sig i salladsbladet som kanske inte har så mycket karaktär. Och sen har vi också då grönsakerna som ska vara helt neutrala. Så den behöver bära alla delar. Kommer även ta det här sista. Glöm inte bort det där. För det här är ju liksom mixen, essensen av allt det där gottiga när man har bakat. Så man liksom ringlar det över kycklingen. Och sen kommer jag avsluta med att plocka blad av isbär. Det går ju alldeles utmärkt med grönsallad. Eller det går till och med bra med kål om ni råkar ha det hemma. Kanske lite mer åt spetskålshållet. Och det funkar ju då istället för tortillabrödet kan man säga. Så att jag kommer att plocka skåla och sen plockar man för sig vad man vill ha, grunda med den här krämen och toppa med kamelina fram. Så, läckert, lättlagat och makalöst mycket smak. Hörrni, receptet hittar ni på köket.se som vanligt. Den här, den går in i munnen.